har sysslat sen jag var liten egentligen med körmusik. Ja, jag har ungefär 10 år. Jag har sjungit gospel i 2 säsonger eller 3. Kommer inte riktigt ihåg. Man blir glad av att sjunga. Och så är det gemenskapen också. Ja, det blir ett väldigt drag alltså. Ja, det är festligt. Det är kul. Ja, Anki är otroligt duktig tycker jag. Och Magnus suverän. De är så glada och lite spontana, lite småbusiga och samtidigt de är professionella. De är så roliga och charmiga på något vis. De sprider verkligen glädje och man blir verkligen glad när man är här och sjunger med dem. Ja, de är duktiga och roliga och vi har alltid roligt på våra möten. Det är jämnt skratt och... Det är perfekt det här.